Jag känner jättestark för Hedvig. Hon är en fantastisk tjej som har alla kvaliteter jag verkligen kan tänka mig att min framtida flickvän, fru, mamma till mina barn har. Hon är strålande kvinna som verkligen har fångat mitt hjärta. Skulle du vilja ta emot min ros? Det speciella mellan Hedvig och mig är att vi är så trygga med varandra. Vi kan ha det härligt ihop utan några krav. Och det är sån viktig ingrediens när man ska träffa sin framtida partner. Där jag och Hedvig är nu, det är starten på vad som kan bli en riktig relation. Jag är så himla glad att jag har träffat henne.